Stadinger ställer fält upp i ramen med mindre än 800 meter på mål. Då kommer Vian tredje, 10 Jon. 10 Jon med Vian tredje här. Mitt på sista mål på långsidan. 4 Arnevik, Kempen, 8 Andivo, CH på utsidan. 1500 meter, 17. Alldeles strax in i slutsvängen. 4 Arnevik, 8 Playboy, CH kvar i tredje, 10 Jon. Vi har ett Nellevenju i rygg på ledaren. Däremellan finns 7 Master Chief. Alldeles strax Arnevik med 300 meter till mål. 4 Arnevik, för ett Nellevenju. Vi har Playboy, CH. Så ser det ut här vid upploppets början. Grepp för invändige 4 Arnevik. Fyra Arnevikken, Brynäck till Nellevenju. Lite utmanande, 10 Jon, liksom 9 Lennspike. Men det fortsätter, och han har inte ställning för 4.